Hej, det är lördag morgon. Jag ska iväg på en sån här workshop med mina kollegor i Örebro Bloggers. Jag är jättetrött. Jag satt och redigerade min hemsida igår och gjorde om hela designen. Eller ungefär. Men vi tog ett nytt tema och gjorde om den. Och publicerade det typ vid 1. Så det är smart. Men i alla fall, nu ska jag åka för nu börjar jag bli senast också. Men ni får hänga med idag. Det regnar. Såklart. Det är tur att min telefon är vattentät. Så jag kan blogga ändå. Den ska tydligen vara helt vattentät. Men jag vet inte om jag vågar bada i den. Annars är jag ju ganska snygg. Ser ni mina lurar ändå också? Regnbyxorna på. Cyklar. Ja! Yeah. Like a pro. Ja, det är någon gubbe som står och kollar på mig. Men fan är hon som cyklar och vloggar samtidigt. Alltså, oj vilken dag. Nu är jag här i min soffa. Och jag är ganska trött, jag har varit trött hela dagen. Nej, men nej, alltså. Wow, vilket gäng jag har hängt med idag. Jag har liksom, vi har snackat så mycket idag och så mycket intryck så att jag är helt så här, ja men ni vet, slut. Det har varit alltså verkligen en riktig sån här powerdag. Jag har liksom inte haft tid riktigt till att filma och greja, utan jag bara, ja, ni har ju sett lite grejer av den här dagen. Men vi har snackat om, vi började med sån här workshop, vad ska man säga, idétid, där vi snackar om olika idéer för olika, ja, med våra olika företag. Vi har ju 5 olika bloggare, jag och 4 till. Jag lägger dem länk här i beskrivningen. Ja, nu sitter jag och kollar på mina vissna rosor från min examensdag. Det är fan över en vecka nu. En vecka och en dag. Galet. Ja, men nu ska jag i alla fall då träna. Tack för att ni har kollat på den här videon. Hoppas att ni tyckte det var kul. Nästa gång så ska jag tänka att jag ska prata lite mer och de andra får vara med och snacka lite. Men jag var så inne i hela grejen så det blev inte så. Så om det är tråkigare nästa gång så kommer de att snacka mer. Nej, jag skojar bara. Ja, men tack för att ni har kollat. Nu ska jag träna. Bli stark.